Men står du bakom det etappmålet som finns nu om att minska med 70% i transportsektorn till 2030? Nej, alltså, nu har vi en överenskommelse att vi ska förändra de här målen. Det Martin Kinnunen och regeringen inte fattar, ja, det är att ett enat näringsliv står bakom tuffa klimatmål redan till 2030. Det handlar om konkurrenskraft. Att vi ska få sälja tekniklösningar till resten av världen när de sen ställer om. Om vi inte klarar klimatmålen i Sverige, det kommer bli dyrt. Både för att vi får betala böter och för att vi kommer missa arbetstillfällen. Det har inte Sverige råd med.